Välkommen till oss. Tack. Ni får säga till om det låter för högt. Jag ska försöka tala lite lågmält till skillnad från hur man brukar behöva göra. Ja, Ulrika Mebus heter jag och är byggnadsantikvarie i botten. Och jobbar som fastighetsförvaltare på Riksantikvarieämbetet. Sitter mestadels här i Visby och är också runt i landet en del och tittar till de fastigheter som vi alla genom staten äger faktiskt på olika håll i Sverige. Jag har också jobbat som projektledare för muruppbyggnaden. Inte för murraset, för där behövdes ingen projektledare. Det klarar sig alldeles för bra även utan en sådan. Men för att ta hand om det här raset och bygga upp det igen. Och under resans gång med det här projektet så får man ganska mycket ny kunskap. Man får mycket nya funderingar. Man går vidare i sin kunskapsinhämtning och läser på och diskuterar med andra. Och idag vill jag presentera lite grann av det som vi i det här både byggprojektet men framförallt kunskapsprojektet Visby Ringmur har landat i så långt. Bilden här på framsidan är ju en nutida bild med nutida murarmästare. Det är Kjell och Oskar från Byggnadshyttan som sitter och grunnar vad de ska ta sig till nu med det här murraset som jag kommer att berätta lite mer om längre fram. Men först en liten tillbakablick i historien. Den här typen av inhägnader som på Gotland kallas för standtun. Jag är inte gotlänning, men de ska väl säga någonting som standtun. Någon som kan säga det korrekt. har varit väldigt vanliga omkring gårdsplatserna på Gotland. Redan under järnåldern. Den här bilden är från Fotevikens museum i södra Sverige där man har byggt upp som en vikingatida by kan man säga. Och järnåldern, även kallad vikingatiden, lite mer populärt senare delen av järnåldern i alla fall, kände inte till egentligen murare och murarmästare och kalkbruk här i Norden. Det var en träbyggnadstid. Liksom i princip alla tider före den här i Norden. Man byggde trähus. Man omgärdar sig med den här typen av träinhägnader. Och här ser ni faktiskt två varianter på inhägnad. Jag ska se om jag hittar en sån här pekare här. Som inte fungerar. Ja. I alla fall. Och så har ni en av bilade plankor där också. På Gotland och även på vissa andra ställen har det faktiskt förekommit stenbyggnader även innan medeltiden. Det här är en rekonstruktion från Stavgard i Börs. Men det som är annorlunda här det är att det är inget bruk mellan stenarna. Ni ser det bara staplade stenar i en sån här nu. Stengrundhög som bildar inte ens ett riktigt våningsplan och sen är det ett torvtäckt tak då uppe på det här de här stora hallbyggnaderna. Så där har vi exempel på stenbyggande även innan medeltid men som sagt var bruklöst och stenarna är också i princip obearbetade. Det är stenar som är tagna direkt från naturen. Gråsten och kalksten ser ni här. Vi har ju många sådana här lämningar kvar på Gotland. De kallas för kämpagravar för man trodde att det var jättars gravar. Det här är en bild från Birka, från den modell som finns på museet i Birka. Och det här ser ju kanske ut som ett stenhus, men det här är alltså ett lerklinat hus. Alltså ett slags fackverkshus där man har täckt väggarna med ett lerbruk. Fortfarande ingen kalk här då.
Och det var väl så nära man kom mureri och putsning innan medeltiden. Vad var det som hände då med medeltidens inträdande? Jo, det var ju det att kristendomen kom till Norden. Och kristendomens stora behov av kapell, heliga byggnader. Som först inledningsvis faktiskt byggdes i trä även här. Stavkyrkor och senare också liggtimmerkyrkor. Vi har ju några sådana exempel kvar faktiskt i Sverige. Men rätt omgående så började man faktiskt också bygga stenkyrkor. Och vi har ju till och med en socken på Gotland som heter Stenkyrka. Där alltså socknen har fått namn efter den här nya företeelsen. En kyrka i sten. Och det här är Herrestads kyrka, en av de äldsta stenkyrkorna i Sverige från tidigt 1100-tal. Vi har ännu äldre, vi har Dalby till exempel i Skåne som anses vara från 1060 någonstans, de äldsta delarna. Men det här var alltså en helt ny teknik, en helt ny kunskap som plötsligt kom till landet. Det här att bygga i sten, att bygga i huggen sten, att kunna bearbeta stenen och att kunna mura stenen med murbruk. Och att framställa murbruk av sten. De flesta kyrkorna är byggda i kalksten eller sandsten. Men vi har ju också många gråstenskyrkor. Med de här runda stenarna från medeltiden. Runt om i hela landet. Alla dessa kyrkor, oberoende av stentyp, är ju satta både i förmodligen lerbruk men även i kalkbruk. Så kunnandet om hur man bränner kalk och hur man blandar till ett kalkbruk måste ha invandrat till landet också där. Säg runt 1100 någon gång. Olika landsändar. Västergötland var ju den landsända som kristnades tidigt och där man också kom att bygga kyrkor väldigt tidigt. Och det var ju då utländska murarmästare som kom med den här nya kunskapen hit. Från olika håll, Tyskland, England, även Lombardiet, alltså Italien. Och det här kan man ju se spår av olika traditioner i olika kyrkor, i olika landsändar också. Och sen behövdes det ju mycket arbetskraft, så det är klart att folk lärdes ju även upp. Och som det verkar anamma de här teknikerna väldigt, väldigt snabbt. Eftersom det fanns en enorm efterfrågan på murarkunnigt folk. Med tanke på allt som byggdes. Det här är en gammal illustration av hur det gick till på ett bygge. Det finns flera intressanta detaljer på den här bilden. Vi ser att det här är ett murverk, ett kvaderstensmurverk. Inte helt olikt Visby domkyrka om ni tittar noga. Men profilhuggen sockel och så väldigt jämnt kvaderhuggna stenar. De äldsta stenkyrkorna på Gotland, de romanska, de har ofta väldigt fint huggna stenar. Som har minimala fogar, de passar perfekt ihop. Och de här väldigt välhuggna kyrkorna av välhuggen sten, de har sällan varit putsade. Utan där är de liksom ett murverk som är tänkt att vara synligt då, välhugget. Bomlagshål, ni ser raden där. Med fyrkantiga hål, där har man tagit bort upplagen för ställningen. Här sitter det fortfarande bjälkar i och högst upp har man även lagt de här brederna på. Det var alltså en ganska genialt sätt att bygga byggställning. Till skillnad från dagens stora konstruktioner. Närmast till hans har vi domkyrkan faktiskt just nu, byggnadsställningar. Här byggde man alltså ställningen med sig på väg upp på det här sättet. Och upplaget var själva murverket som man då hade byggt. Och så flyttar man upp dem. Och sådana här bomlagshål hittar man ju på de allra flesta medeltida stenbyggnader faktiskt. Om man tittar noga. Ibland så sågar man bara av bjälkändarna i liv med väggen. Och då blev ju den här bjälkänden kvar i murverket. Och har man riktigt tur så kanske den fortfarande sitter där och ger en ett fantastiskt tillfälle att datera byggnaden. Med hjälp av dendrokronologi. I de flesta fall så finns det av en eller annan anledning inte kvar. Ibland tog man bort dem och så passar man in en sten också i de här hålen. Om man ville
styla till det lite. Men ofta lämnades de tomma då. Eller med 3-1 kvar som sen så småningom försvann. Ni ser att man hissar upp bruk. Balja där. Och vi ser två murare som håller på att slå ett valv. Ett romanskt rundbågigt valv på en mall då, helt enkelt. Teknik som fungerar bra då, som fortfarande fungerar utmärkt. Och om ni ser mursleven i handen där, så skulle den kunna vara från våra dagar. Murslevarna ser precis likadana ut idag. En annan bild, en huggen bild, som då visar också på, vi har muraren längst bort som murar. Och sen har vi då olika typer av bildhuggare, för det var ju också en yrkeskategori som kom till landet. Så stenhuggare, bildstenshuggare, som alltså kunde hugga då de mest intrikata figurer ur den här hårda stenen. Och det är ju fantastiskt idag fortfarande när man ser ofta i kapitel och dekorativa detaljer på kyrkor och andra medeltida byggnader. Mannen där, han har en borr, en stenborr, och det är en ganska vanlig dekor också på huggen sten, att det är borrade hål. Det ser man ofta vid blommor och den här typen av ornament. Där verkar han hugga till någon typ av liten pilaster eller någonting. Och det är också ganska vanligt med de här hålmönstren på dem. Där ser vi en man med en passare som håller på med ett kapitel som han hugger till. Och en figurhuggare då, som, eller skulptör kanske man skulle nästan vilja kalla honom, som hugger till en väldigt naturtrogen figur. Det är ju ganska hisnande faktiskt att tänka sig, om vi gör det här tankehoppet, om vi förflyttar oss till Visby då, där vi befinner oss just nu. Visby var ju redan under vikingatiden en plats, en ansamling av byggnader. Troligtvis inte med någon större permanent bosättning, men där man redan hade ett slags gatunät och trehusbebyggelse. Visbys äldsta daterade byggnad idag, det är Kruttornet, som är daterad 1152. Lite olika hör man ibland, men mitten på 1100-talet. Så att det är en oerhört kort tidsrymd vi nu här pratar om. Säg att kanske de första stenbyggarna, murarmästarna, kom till Visby och till Gotland. Första hälften av 1100-talet, mitten av 1100-talet. Och redan 1250, så säga 100 år senare, så har vi alltså en stad med en stadsmur hela vägen runt. Den lär väl ha varit drygt 4 kilometer då. 3,4 kilometer är den idag, men det saknas ju vissa bitar längs med sydvästra sidan vid stranden. Och vi hade alla de här packhusen, handelshusen. Vi hade kyrkorna. Och det stora rådhuset. Alltså det är en otrolig byggverksamhet som skedde under en 100-årsperiod. I ett helt nytt hantverk som inte hade funnits på ön förut. Och då ska man veta att det behövdes mängder med sten. Och det är klart att stenen fanns ju visserligen omkring Visby, men började också transporteras och brytas i en ganska vid radie runt om Visby. Man behövde otroliga mängder kalkbruk. Och för att framställa kalkbruk, jag återkommer till det lite senare här, så ska kalkstenen brännas, och det går åt väldigt, väldigt, väldigt mycket ved för att bränna kalkstenen. Så det är ett gigantiskt projekt. Det är inte bara själva byggandet på byggplatsen. Jag tror att rent faktiskt, om man tittar tid och resursmässigt, så var kanske det den mindre delen, eller i alla fall en minst lika stor del, bestod i att få fram allt material till de här byggena. Och det är ju lokala material alltihop, i princip kalk. Så det är lite hisnande att tänka sig allt detta. Och då pratar jag bara om Visby. Men lyfter vi blicken från Visby och ut runt om på Gotland, så ser vi nästan 100 kyrkor som byggdes vid samma tid. Mellan sig 1150 kanske, sent 1100-tal, till 1350, där det i princip blir ett abrupt slut på hela byggverksamheten.
Så på en, under en knappt 200-årig period så var det liksom från 0 till 100 på det här extrema sättet. Vi har Öja kyrka här med det här otroligt välarbetade tornet. Och vi har Lärebro kyrka som är den enda kyrkan på Gotland som har ett åttkantigt torn. Och har ni någon gång möjlighet att få gå in i tornet i Lärebro kyrka så ska ni hitta en väldigt speciell sak. För där finns fortfarande den medeltida valvformen kvar. Alltså den träformen som man har slagit valvet över i tornet. Så det är väldigt speciellt. Det har varit högre tornet ursprungligen, men jag tror att det var ett... Nej, det var inte ett blixtnedslag, det var en jordbävning i Lärbro på 1500-talet som raserade tornets övre delar. Faktiskt. Det trodde ni inte, va? Det trodde inte jag heller när jag fick höra det. Och det vi ser in till här, det är en kastal. Det är alltså ett försvarstorn. Och sådana här kastaler finns ju vid flera av de gotländska kyrkorna. Det var oroliga tider. Man hade allt skäl att försvara sig och hålla utkik efter fientliga angrepp. Mycket typiskt det här att huvudingången ligger inte i bottenplanet utan ligger minst en våning upp. Och nu är det ju en fast trappa som ni ser, men ursprungligen hade man ju trappor man kunde ta bort så att angripare inte skulle ha en väg in i byggnaden. Och ni ser även här den otroligt även stenhuggeriet av yppersta klass, både i portaler och i de här fönsteromfattningarna, masverken. Allt gjort på Gotland av gotländska stenhuggare och murare och till en viss del också i invandrad arbetskraft så att säga. En fransk bild från en byggnadshytta. Ett pågående kyrkbygge här faktiskt. Och här ser vi också lite av de här olika momenten som vi har pratat om. Jag tar murslevern, tungsleverna pekar med. En sån här huggen sockelsten som någon kör fram. Det här är troligtvis någonting som ska vara till en portal stående också en huggen. Så stenhuggarna ser ni också i full verksamhet där bak. Här ser vi, han ser lite arg ut, en brukblandare som alltså han blandar till kalkbruket. Och här har vi inte byggherren utan byggfrun som inspekterar bygget. Det här är Hossignan i södra Frankrike. Och vi ser murarna där då som håller på att mura upp väggen. En annan rolig detalj är de här halmen uppe på krönen där som ni ser. Och det är alltså när man gjorde byggstopp ett tag när de förmodligen har murat upp tillräckligt högt och sen ska fortsätta här innan de fortsätter vidare. Så la man på halm på toppen. Förmodligen för att det inte skulle torka ut för fort och också för att det skulle bli ett visst regnskydd mot slagregn. Och nu är det ju sommar här så det var inte frostskydd i det här fallet. Men så att man skulle i alla fall skapa ett visst skydd mot de här öppna murkrönen då. Visby, allt som är ringmur, packhus och kyrkor. Kyrkorna på landsbygden, inte nog med det heller. De gotländska bönderna var ju extremt rika under medeltiden fortfarande. Och många, många bönder lät bygga sig stenhus på sina gårdar. Det här är två exempel som fortfarande finns kvar. Hästnäs, strax vid flyget här. Vad vi har kvar av Hästnäs idag det är den här höga mittdelen. De bägge sidodelarna är försvunna. Men mittpartiet finns kvar på Hästnäs. Och känner ni igen. Och så har vi Vatlings i Fole som finns kvar. Och det här, den har ju också en lägre del. Portalen jättefin, ser ut som en kyrkoportal. Det spröjsade fönstret är av senare datum där. Och samma sak här, ni ser att det är en entré, en våning upp här också. Och här bakom ser ni det här typiska stantunet faktiskt. Så det är klart att det har ju förekommit även fortsättningsvis då på gårdarna. Åter till Visby och till ringmuren som ju var något ändå av huvudpersonen här idag. Så
beslöt sig Visbyborgarna för att bygga en stadsmur. Olovandes, de hade inte tillstånd från kungen. Och de skred till verket. De byggde en mur med en skyttegång, som ni ser, som vilar på arkadbågar. Den här konstruktionen är mycket vanlig och finns på många stadsmurar runt om. Ni kan se den i Tallinn, ni kan se den i Novgorod, ni ser den i Polen. En klassisk form att låta skyttegången vila så på en arkadbågsfris. Orsakerna är flera. Dels sparar du förstås väldigt mycket sten och därmed jobb. Och dels får du också en konstruktion som är inte massiv, utan en konstruktion som faktiskt kan ta upp lite rörelser på ett helt annat sätt. Och även ta upp terrängen på ett enklare sätt. Ställer heller inte riktigt samma krav på grundläggning. Ni vet att varje spadtag är ju en ansträngning när det ska göras för hand. Så att i ett sådant här fall så behöver du inte grundlägga ordentligt här, utan det räcker ju med att göra det punktvis. Skyttegången på arkaderna och sen den här bröstningsmuren i framkant då, som skyddar försvararen. Men låter honom, eller kanske ibland henne också, titta ut genom de här skyttespringorna som kommer med jämna mellanrum. Det som man också brukar kalla för krenelering ofta. Ibland ser man ju krenelering som ett rent dekorativt fenomen. Men kreneleringens ursprung, det är ju faktiskt att vara sådana här gluggar. Liksom, att kunna, man kan ta skydd bakom muren och så kan man titta ut i gluggen. Troligen så hade den också tak, skyttegången då. Och här ser ni också att man har påbörjat byggandet av ett marktorn på den här bilden. Och man vinschar upp både sten och bruk. Här har man kommit lite längre. Här är man redan efter 1288. Året då det blev riktigt stor bråk mellan stadsborna och landsborna på Gotland. Det var ju inbördeskrig på Gotland 1288. Ett krig som vanns av stadsborna. Men man insåg troligtvis i samband med det här, och kanske även efter andra anfall, att muren var inte riktigt tillräcklig. Så man byggde på den ganska mycket. Jag tänker att här är då den här gamla skyttegången. Någonstans där. Och här kanske den gamla bröstningsmuren, alltså ungefär så hög. Så utnyttjar man nu skyttegången som upplag för påbyggnaden av den förhöjda muren. Och så staplar man upp sten där. Använder den här bröstningsmuren då som mothåll. Och så byggde man upp den, lät den smalna av lite så att den blev smalare på krönet. Där den på krönet kanske inte är mer än en 60-80 cm bred. Och så fick man ju också höja upp skyttegången. Och nu hade man ju inget upplag för skyttegången längre i sten. Så nu, ni ser det lite grann den här bomlagsprincipen här igen. Att man då har utnyttjat muren som upplag för stöttor för skyttegången som den här gången byggdes i trä. Tornen också byggdes ju. 29 stycken tror jag. Du får slå mig i huvudet om jag säger fel. Men jag tror det var 29 marktorn. Och de var faktiskt öppna inåt staden på det här sättet. Vilket var helt meningen att de skulle vara, faktiskt. Vi har ett parti av ringmuren idag där man har återställt det tidigare utseendet. Och om ni kommer in genom Norderport här. Och så går ni upp för Rackarbacken. Då finns det ett parti där muren faktiskt rasade. Tror det var tidigt 1900-tal eller sent 1800-tal. Och där tog man ett annat beslut än vad vi gjorde i år. Att inte bygga upp muren igen till full höjd. Utan tvärtom så tog man ett beslut att rekonstruera det här partiet till murens första utseende. Alltså där vi har skyttegången på den här arkadbågarna och sen har man bröstningsmuren med kreneleringen där. Så att på det här partiet så kan man faktiskt se murens två huvudfaser då. Hängtorn byggde man också på som en sista etapp egentligen. Eller sadeltorn som alltså hänger över murkrönet. Ganska instabil konstruktion, speciellt då på den här redan instabila påbyggnaden, eller delvis instabila påbyggnaden. Och det har gjort att
Vi har bara kvar 9 av de här ursprungligen 22 sadeltornen. Det har skett många ras omkring dem faktiskt. Och här ser ni i genomskärning då hur muren ser ut och såg ut inifrån. Det gråa betecknar kärnan. Muren är ju byggd som en klassisk skalmur. Det vill säga att man bygger den från två sidor så här. Försöker skapa raka murar utåt. Och så ligger stenarna lite inåt så här. Och så fyller man mellanrummet mellan de här med små sten och bruk. Och i den första fasen här, faktiskt den byggfasen, så är det mest lerbruk vi pratar om. Lerbruk med en liten, liten kalkinblandning. Och sen har man fogat då muren från utsidan med kalkbruk. Första muren, andra muren. Där ser ni väldigt tydligt påbyggnaden som man gjorde. Där man utnyttjar skyttegången som upplag. Och sen så bygger man upp den i den här lite flaskformade påbyggnaden. Pilarna där, den här bilden är gjord av Carl Thelin, vår ingenjör och statiker på murprojektet idag. Pilarna utvisar vilka lastvägar, var trycket är som störst egentligen på muren. Vi ser ju att här till exempel har vi en lite kritisk punkt då vi påbyggnar den precis. Och även här så blir det ett ökat tryck. Den längre pil ser ni här som markerar ett naturligtvis högre last då på det här partiet. Där kärnan inte ju är så homogen så den är lösare. Medan skalet ju ligger mera sten på sten och är styvare. Mm? Det var det som vi blev väldigt tydligt varse efter raset. När man lär sig traditionellt mureri idag så finns det liksom en absolut grundregel när man bygger en skalmur. Att man måste ha bindstenar. Alltså stenar som går, om inte hela vägen igenom, så i alla fall så att de når liksom in omlott om varandra och binder ihop skalen. Och binder ihop skalen med kärnan. Det har man alltså inte haft här. Och det är rätt märkligt faktiskt. Men det är en sak att förstå raset. Det är ju att det här är ju liksom en styvare konstruktion än kärnan hur som helst. Och sen har man på 1900-talet dessutom cementfogat den. Väldigt tunt i och för sig. Men det blir, och gör att det blir ännu styvare och stelare. Och enligt statikens lagar så tar liksom en last, en tyngd, tar alltid den styvaste vägen. Den vandrar över till där det är styvast. Så att genom att ytterligare påföra ett tunt lager väldigt, väldigt styv cement så har man fått en ännu starkare last här ute i ett väldigt tunt skikt. Och det som hände vid raset, det var ju att det till slut brast helt enkelt. Någonstans troligen här och sen drog det med sig hela kärnan som alltså då saknade bindstenar och därför kunde bara glida ut på det här sättet. Här ser vi väldigt tydligt, vad vi fick beslut om då, det var ju att plocka ner faktiskt tyvärr det som var kvar. Och det berodde ju på att vi hade den här typen av väldigt komplexa skada. Hade det rasat uppifrån och ner hade det varit otroligt mycket enklare och billigare också att hantera. Men nu hade vi en situation som var fullständigt osäker och ingen visste hur kommer muren att bete sig om vi börjar plocka sten. För raset bildar ju någon slags båge som ändå hade någon jämvikt. Men där det var som smalast så var det kanske inte mer än 25 centimeter. Som då bar upp hela det här krönet också. Och det som vi alla var 100% eniga om från första början, det var att säkerheten. Det är prio 1, självklart. Möjligen under medeltiden så gick det åt en och annan murare. I det avseendet ska vi inte efterlikna de medeltida byggnadshyttorna, utan här pratar vi 100% säkerhet och då kan vi inte ta ens den lilla risken. Så det blev ett ganska stort projekt att staga upp hela muren och att sen plocka ner den sten för sten. I den här processen dock så fick vi oerhört mycket ny kunskap om murens konstruktion och murens material. Saker som man kanske hade antagit förut eller kanske inte alls visste någonting om. En helt ny kunskap för oss, det var faktiskt typen av bruk då. Det här lerbruket som fanns i murens nedre del, det hade vi faktiskt inte riktigt kläm på. Att man hade använt så pass mycket lerbruk.
Och här ser ni väldigt tydligt, det här är nu nymurad sten, nu har man liksom börjat återuppmurningen. Men här ser ni den gamla bröstningsmuren. Väldigt tydligt. Och där har ni påbyggnaden då. Det som också, bindstenar hade de inte, och sen hade de liksom ställt sten på högkant dessutom. Vilket ju också är... nej, så gör man inte. Och vi är ganska imponerade. Vi ser att trots dessa fatala missar så har ju faktiskt den här muren ändå stått i 700 år. Det är ju det mest fantastiska i sammanhanget. Längst ner nästan, då hittar vi en sten ungefär av den här storleken. Jag tror inte den var tjockare än mellan 10 och 15 centimeter. Som alltså stod på högkant nästan längst ner. Det är rätt otroligt. Det här är den, det där är mot norr och det här är mot söder. Där ser ni precis detsamma. Att man också har, man ser väldigt tydligt. Och då blir det ju en stötfåg, alltså en fåg helt utan förband till den här gamla bröstningsmuren. För där har man inte heller gjort någon bindning. Ja. Och sen var det ju fogat från utsidan med kalkbruk då. Nej, alltså det, ja, dels är det klart att lerbruk är ju mycket lättare att få fram. Leran finns ju, så att det är ju styvt jobb att gräva upp den självklart, och den ska ligga över vintern och sådär, och den ska ältas också. Men en annan sak, det är att lerbruk är det absolut mest elastiska bruket som finns. Och det är bruk som tål en fuktig miljö absolut bäst. Så det är inte alls ovanligt med lerbruk just i grundmurar. Antingen kallmur eller lerbruk en grundmur. För kalkbruk är ingen idé att ha i en grundmur där du har naturlig fuktvandring. För det kommer att lösa upp sig och försvagas. Medan leran, så länge den är innestängd. Om det blir hål, då rinner ju leran ut, ni vet. Men så länge leran är innestängd, då kommer den liksom att krympa. Och så kommer den att, när den blir torr, och så kommer den att... Så den, ja, den följer med väldigt bra liksom i det hela. Så det är både säkert arbetsmässigt, men även rent tekniskt, funktionellt, så finns det skäl till det. Här är ändå en illustration över det som jag nu har, den bild jag har ställt fram för er här, vad som hände. Och då ser ni precis just det här, att det är det yttre skalet som har åkt ner. Släppt någonstans här troligen. Marknivån på insidan är 2,5 meter högre också, så det gör ju också att det blir väldigt mycket fuktvandring. Ungefär så högt upp på muren. Markfukt som ständigt ligger an. Här är den gamla skyttegångsnivån. Ni ser det väldigt tydligt, linje där. Och så den gamla bröstningsmuren med de här igensatta då kreneleringarna som är där. Vi gjorde inte så jättemycket fynd i muren. Det här var kanske de två intressantaste fynden. Det är vår arkeolog Per Widerström som ni ser delar av här. Vi hade ju arkeologer som följde då nerplockningen förstås. Med en släntrissa, troligen medeltida, han har där. Och sen är det faktiskt en benbit. Och det som är intressant med benbiten, det är att den är väldigt tydligt avsågad. Så troligen hade den ju använts som råvara för benhantverk. Så möjligen hade då funnits hantverkare här uppe då som har sysslat med ben. Eller så hade den kommit med något skräp och skrotlager när man har bara... För de här kommer ju bägge föremålen från murkärnan då. Så att de kan råka hamna med i material som hämtades någon annanstans ifrån. Sen som sagt var... Plockar vi ner den. Ni ser återigen väldigt tydligt bröstningsmuren där uppe och skyttegången. Och här ser ni då kärnan i den nedre muren och det lerbruk, alltså väldigt brunaktigt, som fanns inne i kärnan. Här står muren på berg faktiskt. Och precis här i den här raskanten som är väldigt rak här, för vi hade en stötfåg här, alltså en fåg som inte var... Ni vet, utan en rak fåg precis över bergkanten. Troligen av en anledning. Här börjar då... Här står den inte på berget längre. Utan på lös jord. Vill man ha en rörelsefåg då?
Ja, alltså vi vet ju inte, men det är inte alls orimligt att det är så faktiskt. För den där fågeln har varit lite svårbegriplig för oss innan också. En annan sån här gammal bild som jag tycker är ganska rolig och informativ, och där man ser att hantverket i stort inte har förändrats mycket. Vi har de här brukblandarna här. inte mekaniska brukblandare utan humana brukblandare. Vi har de som bygger uppe. Vi har de som går upp med bruket i såna här brukklappor eller som man tog bruket i på ryggen. Vi har byggmästaren som kommer här med sin stav och vinkelhake för inspektion. Vi har en murare som förfriskar sig. Det lär ha varit oerhörd åtgång på öl. Murarna var och kanske fortfarande är kända för att dricka mycket öl. Han tittar ju inte så jättenöjt på mannen i fråga. En stenhuggare som också har en vinkelhake och en sån här profilmall här. Man ska profilhugga någonting. Och stenbrottet finns till och med på bilden här, där man bryter sten och transporterar den på sådana här oxforor då, ner till byggplatsen. Och här har vi den moderna kollegan Mats Larsson på Byggnadshyttan som står mitt i bruket. Nej, han ska precis till att lasta den här planblandaren. Det här är en liten, det finns en mycket större också uppe. För att blanda salt och kalksten för att stuka släcka bruket. Och nu kommer vi in på det verkligt roliga, nämligen kalk och kalkbruk och vad som händer när man gör olika saker med kalken. Det här är kalksten. Känner ni till? Den här var lite grå, den här är lite ljusare. Det finns olika kvaliteter. Men ni behöver bara gå ut så hittar ni massa kalksten. Här har vi kalksten också. Som är väldigt ljus. Väldigt ljus. Väldigt mörk. Den här kalkstenen, den är bränd. Och har nu övergått i en annan kemisk formel. Jag har inte med mig den kemiska formeln här. Men den kan ni googla fram när ni kommer hem. Eller på er iPhone. Har bränts ungefär 3 dagar i en vedeldad mila. Den här är nog bränd i Heinum på norra Gotland. Tänkte bara se, och vad som händer med kalksten, det här är också en bränd. Jag la in den i en påse, för egentligen ska man, nu ska jag ta på mig mina handskar. När kalkstenen bränns, då blir den också ganska frätande, så att då ska man vara lite försiktig. Den förlorar ungefär halva sin vikt vid bränningen. Blir lättare alltså. Jag skulle vara pedagogisk här. Det känns inte så stor skillnad, för jag var tvungen att lägga den i en plastpåse för att ni inte skulle behöva ha handskar. Men ni kan ju känna att det är skillnad trots allt. Så då har man alltså den här packstenen som den kallas. Alltså kalksten som har brutits åtgång av mycket stora mängder ved för att bränna den här kontinuerligt 3 dagar. Och vad gör man med den då? Hur ska det där bli någon bruk av? Det ska bli lite kemi här. Jo, då måste man släcka den. Och det gör man genom att, eller läska som man sa förr. Genom att tillfoga vatten. Ni får väl komma fram om ni inte ser. Eller ska vi se om den är någon reaktiv. Och det här, nu är den här väldigt liten sten. Men man ska ju vara väldigt försiktig, för den nu ska vi hälla på lite med vatten. Kanske inte var bränd. Den kanske är helt död. Jag hämtade den uppe vid
murbygget, så det brukar funka. Goda. Det kommer. Vad tror ni kommer att hända? Åh, oh, det är så varmt så jag får imma på. Det var ju väldigt envis, tycker jag. Mm? Jo då. Jo. Kanske bara lite slö. Ser ni något? Men jag tycker det är väldigt. Vi testar en annan. Den här är helt klart bländ. Fast det är den där också. Jag inte vill. Jo, man släcker den också, men ofta så släcker man den. Vad jag försöker göra här nu, det är att jag försöker våtsläcka den. Och det betyder att man släcker den med ett överskott av vatten. Och titta, den här var ju mycket mer prutt på. Ja, jag sa ni får gärna. Om ni vill kan ni ju. Jo, jag häller vatten på här, på denna brända sten. Och då så sker det en värmeutveckling och det börjar ryka lite. Den är lite. Nej, det syns inte gärna. Jag vet inte vad det är med de här. De är nog blyga. Det syns inte bättre här. Nej. Hallå. Det är något fel på vattnet. Ja, man kanske gör det med öl. Man har undrat varför de här gamla bruken är så brunaktiga. Men nu har vi kommit på det. Visst rök det först? Ja, det gjorde det. Det första som hände var på den första stenen. Första ruten som hände, då rök. Men jag förstår inte riktigt. Va? Ja, ni får imaginera här, va? Ja, den är inte ens varm ju. Jag förstår ingenting. Det här har jag gjort många gånger. Den var bränd. Hur som helst, det som brukar hända i alla fall utom just nu då, det är att när man häller vatten på så blir det väldigt varmt. Och så, som någon sa här, så sönderdelas det. Det bara puff, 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 och så bara liksom faller den sönder i bitar. Och har man då bara en väldigt precis exakt avstämd mängd vatten så blir det ett pulver. Det kan man vilja ha ibland, det här torrsläckta kalken då, som man också kan köpa på säck. Men oftare så här i byggsammanhang, så om man bygger traditionellt då, så kanske man vill ha den som en, nu händer det någonting kanske. Så vill man kanske ha den som en pasta, en kalkpasta. Som händer något nu? Nej. Den är helt död. En pasta som man då blandar ut med sand så man får ett murbruk helt enkelt. Men vad vi gör här nu vid muren, så gör vi så som man gjorde under medeltiden. Och då tar vi sand. Sen så tar vi bränd kalksten, packsten. Lägger det i sanden. Så här. Tar vi på vatten. Så.
blandade sanden direkt. Och så släcks då den här kalkstenen i sanden. Tillsammans med sanden. Den släcks i den fuktiga sanden. Och sönderfaller. Och vad som händer då, det är att man bara blandar det där och så har man ett färdigt bruk. Ett bruk där packstenen har släckts i sanden. Och när kalkstenen släcks så är den oerhört reaktiv. Den är väldigt ätsande. Och den ätsar egentligen varje sandkorn, som ju är en kiselaggregat egentligen. Och gör att bindningen mellan kalk och sand blir extremt god. Just när man släcker den i sanden direkt. Och man får alltså då ett... Jag vet inte vad, jag ska gå upp och klaga. Vänta bara, hur kan det här fungera? Jag har sett att det fungerar där uppe. Mm. Är det något nu? Det här är ju mycket mystiskt. Ni tror inte på mig, ni tror jag bara skojar nu. Mm. Hallå. Ja, fast nej, den här har stått i tunna. Ja, ja. Det var ju lite synd. Men ni förstår principen i alla fall. Om vi inte tittar på det där så kanske det händer någonting. Jag tar de här också. Jag tar den där. Man vet. Precis, då kommer de att liksom... Åh, äntligen gick de. Men det här är i alla fall principen för kalksläckning. Hur man då gör ett kalkbruk. Bränna stenen så den ombildas. Släcka stenen så den ombildas igen. Blanda det med, om man ska ha ett bruk så blandar man det med då ballasten. Sanden till exempel. Och, jo men den här är lite varm i alla fall. Och sen använder man bruket då. Och vad som händer när bruket då... Ja. Hur stor del sand och hur stor del släcka? Mycket bra fråga. Man kan säga så här. När varför slutar man använda kalk och kalkbruk? Jo, det var i samband med när cementindustrin blev väldigt stark. Och man prånglade ut cementen till allt. Då slutar man ganska abrupt att använda kalken. Och cementens blandningsförhållande, det är ungefär en del cement till tre delar ballast. Händer det något nu? Oj, oj, oj. Det händer något. Ja. Ja, nu spricker den sönder där. Nu måste... Yes. Dan är räddad. Ja, nu ser ni vad som händer. Ni får komma hit och... Titta. Det ryker, det spricker, det kommer inte för nära bara för det kan ibland smälla till och flyga iväg en liten. Ja. Varför de där inte reagerar, det vet inte jag. Om man är riktigt tyst så hör man också det. Ja. Nu hör ni att det kokar nästan. Alltså vattnet börjar ju koka. Det är en jäkla fart på det här när det funkar. Och det som händer det är också att kalken utvidgar sig till dubbel volym. Den blir dubbelt så stor. Ja, precis. Och det här är också en av anledningarna att många kalkskutor gick i kvav. När man käppade ut packsten då. För man ville egentligen ha packsten på byggena. För den är den absolut bästa. Att kunna blanda, släcka och blanda direkt på arbetsplatsen. Det blir liksom bästa bruk. Men det var ju stora, stora risker som ni förstår. Att käppa ut packsten på skutor i ett öppet hav. Så att kom det vatten i de här tunnorna. Då blev det ju lasten dubbelt så stor. Helt enkelt. Ja, titta. Nu börjar den här också. Ser ni? Wow. Yes. Nu ser ni att jag inte luras. Mm.
Åh, oh, titta! Oj, oj, oj! Och ni hör hur det låter. Men vad det hände med dem där, det vet jag inte. Och det är varmt, ännu varmare här än ute. Ja. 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 Man ska ha alltså verkligen skyddsutrustning. Det sägs att kalkindustrin och sen då nu är det att nu är ni helt släkten här. Nu är bara en enda. Så nu kan vi blanda bruket här. Och lite torrt där ännu. Så, det är nästan som i köket. Oj, nu var det var lite för mycket vatten här. Ni ser att vi har varit lite väl löst. Men i alla fall. Det blir bra för sån här, man slänger på. Så man kan slamma med det här. Slambruk. Men ni får förstå principen. Och här har vi då, det här är nästan, nu är det så lite vatten här så det här var nästan torresläckt då om man skulle lämna det så här. Att det blir ett pulver. Nu, titta! Händer det något med den också? Men vad man får här då, det här får man ju den här fantastiska kalkpastan. Och den här är ju suverän om man ska göra kalkfärg. Då är det bara att blanda i lite vatten och pigment och sen kan man bara måla med den. Ja, se på. Mm. Nu förstår ni att jag inte skojar. Mm. Så det är det som Mats sysslar med här. Han blandar alltså sand, packsten i planblandaren på med vatten och så får det släckas och blandas i ett svep där. Och sen... Mm? Frågan kvarstår, hur stor del... Ja, förlåt. Jag blev så... kom av mig. Ja, förlåt. Jo, precis. När man blandar då ett... Och när man återupptog kalkmureriet då i byggnadsvårdskretsar och kyrkorestaureringskretsar på kanske 80-90-talet så höll det inte. Varför höll det inte? Jo, därför att man blandade till kalkbruket alldeles för svagt. Man blandade till det i 1:3 som det heter då. En del kalk, 3 delar sand. Eller kanske 1:2. Fortfarande för svagt ofta. Det vi vet idag är att det ska blandas 1:1 eller möjligen en del kalk och 1,5 del sand. Är det vikt eller volym? Det är, nu ska vi se här. Det är volym. Volym. Så att nu när de blandar den här, när man stukar släcker då. Då är det en del sand och 1/2 del packsten. Och då blir det 1:1 volym. Alltså 50-50. För att den utvidgar sig ungefär med 100% då. Alltså. Så att då blir det 1:1. Ja, nu det är ju fantastiskt. Det kan vara alltid segt ibland. Man ska inte stå och titta, det som tevatten, ska man inte stå bredvid. Då händer det ingenting. Så är det. Så att när man vill ha kommit på det, och dessutom en annan stor skillnad mot när man jobbar med, ni vet när man putsar med cement till exempel, då ska man ju bearbeta cementen fort innan den sätter sig. Om man gör samma med ett kalkbruk, en kalkputs då, och går på ytan direkt eller när den är väldigt blöt, då drar man ut bindemedlet i ytan, kalken dras ut, och så får man ett, och speciellt om man har ett väldigt magert bruk, alltså ett bruk med mycket sand, då är det bara sand närmast väggen och så bara rasar det förstås av, för det finns ingen bindning. Så kalkbruket måste man låta sätta sig först. Ungefär så att tummen ska lämna ett avtryck, men det får inte kladda eller så. Det ska finnas ett motstånd, men det ska ändå gå att liksom trycka till ett märke. Då är den redo att bearbeta.
Ja, här var lite nulägesbilder nästan från i somras när vi då har börjat återuppbygga muren. Vi bygger alltså med samma material, samma sten och ersättningssten lik den gamla. Bruk likt det gamla. Vi har ett lerbruk också i botten och så bygger vi på med och fogar med kalkbruk enligt då den här stukametoden. Men vi har gjort en förbättring. Vad tror ni det är? Ja, vindstenar. Och därför så vågar vi lämna en garanti på minst 700 år faktiskt. Kommer det att hålla? Det är rätt bra, va? Och vi använder också moderna byggställningar, som ni kan se. Och här har vi då våra nutida murarmästare från byggnadshyttan. Kort innan de tog ett litet semesteruppehåll för en 3 veckor sedan. Och då hade de kommit upp nästan uppe i den gamla bröstningsmurshöjden. Och ni ser hur smal muren blir därefter. Det blir nästan full mur upp till. Och det är också den delen som hängde kvar. Där det var liksom genomgående sten. Och då ser man kanske lite, nu kan jag inte ta den där och peka med, men ni ser att det är större stenar som alltså går in här också. Mycket längre in i. Och inga stenar på högkant. Bygger ni bröstningsmuren också? Nej, utan vi bygger nu muren så att man tydligt kan se att det här är inte en originalmur. Alltså det är samma material, metod, samma liv på muren. Så att den följer. Men vi försöker inte rekonstruera krenelering eller någonting. Utan vi vill liksom visa att det här är den här är från 2014. Och vi har också i den här grundstenen som lades av riksantikvarie Lars Hamreus så har vi också huggit in årtalet. Och så är det en skolklass här från Solberga skolan från en 6:e klass tror jag det var. Var det? 6:e? Ja. De la in en burk med lite, de fick ett uppdrag att skicka en hälsning till framtiden. Så det där klurade de på. Det var det en nagellack och det var något kreditkort och en bandyboll och ett mobiltelefon och ett brev från dem och sådär. Så det ligger nu inne i muren också. Ja, och vill ni se det på plats så är det en visning idag 3:00. Och vill ni veta mer om ditten och datten så finns det jättemycket information där. Och där kommer väl filmen kanske också hamna. Som Henrik tar nu. Och vill ni komma i kontakt med mig så har ni mina kontaktuppgifter där. Jag ställer en fråga. Nu har ni byggt och rekonstruerat den delen. Och sen stöder den mot, eller går emot, den delar som du byggt på ett annat sätt. Precis. Ja, vad vi har gjort på de kvarstående murarna det är att vi har kramlat ihop dem med syrafritt stål. Så det finns några kramlor som håller ihop de murskalen. Så att de ska bli stabila. För att det är mycket riktigt som du säger. Att man, annars finns det en uppenbar risk. Att det rör sig på olika sätt. Och så det är också en eftergift från det medeltida. De här kramlorna. Faktiskt. Det var svårt att hitta något bättre. Ja. Jag tänker på den ursprungligen muren. Vad var det för folk? Hur mycket folk gick det åt då? Det där är en jättespännande fråga. Det vore ju väldigt roligt om någon skulle vilja liksom fördjupa sig där. Men jag tror ju personligen, med bakgrund av det jag inledde med, att det var en sån gigantisk byggnadsverksamhet. Och det här var ju liksom inget avancerat bygge, till skillnad från att bygga en kyrka eller ett hus med valvslagning. Så här tror jag att det var mycket okvalificerad arbetskraft som fick jobba på ringmuren. Faktiskt. Och säkert med under förmän och arbetsledning. Men jag tror att det var kanske inte de skickligaste murarna som sattes på ringmuren. Eller inte ens utbildade murare utan mycket fotfolk. Ja. Möjligen. Men vi vet ingenting om det. Vi vet faktiskt inte alls. Så det är ett forskningsområde för någon hugad. Vad pratar man om för vikter för att ta en meter mur rakt upp? Oh, det kan jag inte svara på rak arm faktiskt. Jag vet inte vad densiteten på kalksten är, har jag inte i huvudet. No. Men det är bara räknat. Ja. Hur har man gjort grunden? Jag tänkte kanske att du visste det. Nej, det är, så jag vet inte om en kubik kalksten, vad den väger. Kan det vara? Det är en blandning av flera kalksten. Ja.
Det är rätt mycket i alla fall. Många ton blir det. En sista fråga här, sen måste vi avrunda. Mm? Jag tänker på grundläggningen, den del som inte stod på fast berg. Ja, vi har gjort så här geotekniska undersökningar. Alltså det är ju inte någon väldigt välarbetad grundläggning. Ganska bristfälligt. Det är alltså det jordlager emellan också och sånt. Ja, det är det som är återigen fantastiskt att den faktiskt har stått så länge. Ja. Mm. Ni får gärna komma fram och kolla kalken innan ni går. En sista fråga. Ja. Han spricker bort vid Kajsan. Ja. Det beror ju på att vi har ju rörelser i muren. Och det har väl alltid funnits. Just där så är det så att man ser att det blir ett släpp mellan arkadbågarna och liksom bakmuren. Och det har vi på många ställen. Och just där, det är cementfog där också på utsidan. Så att troligtvis spelar det in också. Så att vi ska faktiskt ta oss en titt på det nu under hösten, just Kajsar. Ja, det gör det också. Men i princip så rör det sig nog i en riktning. För ofta är det så att om det utvidgar sig så kanske det faller ner grus och springer, så det är svårt för det att gå ihop igen. Men just där har vi faktiskt haft sådana gipspioner som sattes upp 1995. Så på de 20 åren är det en centimeter så rör jag sig, som vi har haft där. För den del. Så vi ska titta på det också. Mm? Ja. Ja, den var nog slevstruken i alla fall. Alltså man hade dragit ut fogarna så för att få en så jämn yta som möjligt. Och också i försvarssyfte, inte framförallt estetiskt. Vad säger du? Ja, precis. Man kan inte riktigt se var man kan få i stormhakar och sånt. Äntringshakar. Mm? Så, tack ska ni ha!